Satisfying bilder. Vem gillar inte satisfying bilder? Alla gillar satisfying bilder. Därför har jag hittat en lista här. 50 times people encountered a perfect fit in real life and just had to document it. Och jag tänker att vi ska göra som sist när jag reagerar på bilder. Vi ska rata dem. In i listan ska vi. Jag vet, de som inte är så jävla satisfying, de hamnar här nere. Och när det är liksom perfect shit, när det tingle tangles the satisfyingness, I don't know, då hamnar de här uppe. I got my drink. Let's do this. Vi börjar direkt med wrapping paper alignment. Hör man min is väldigt mycket eller? I'm sorry. Den som har slagit in den här presenten, den här julklappen eller whatever the fuck it is, är ju en master rapper. Det här är ju någon som jobbat i leksaksbutik möjligtvis. De har jobbat på en plats under julruschen, under den värsta perioden att jobba inom handel, och slagit in så satans många julklappar. Annars kan man inte vara så här bra. Annars kan man inte linea upp de här grejerna så perfekt. Om de inte bara hade en jävla tur, jag vet inte. Jag kommer att utgå från att det är by skill. Och eftersom det rör sig om en skill, en man-made satisfaction, är det så man säger? Nej. Man-made satisfiness. Jag tänker placera den. Den är ju i toppen någonstans. Den är ju inte riktigt här uppe. Det kan fortfarande bli bättre. Det är imponerande. Men som sagt, det skulle fortfarande kunna vara en slump. Jag tror jag kommer börja med att sätta den på B. Vi vet inte, det kan ju komma. Jag måste lämna lite rum uppåt. Det är ju det som blivit mest uppröstat. För att jag tror att de här landar i den ordningen som de har fått liksom points av folk som har röstat här nere på upp och ner då. Så att det är ju den i den här listan som har fått mest upvotes. Men jag tror fan det kan bli bättre. Jag menar, redan här. Bättre. Jag menar, hade jag bara lagt tillräckligt mycket tid, så hade jag säkert kunnat göra den här presentpappersgrejen själv. Det handlar ju bara om jag hade orkat liksom. Vika om, ni vet. Men här. Det här hade jag fan inte kunnat göra själv. De har ju lagt, eller det kanske jag hade kunnat. Jag kanske bara lagt dem omlott om varandra, jag vet inte. De har i alla fall placerat de här däcken. De här däcken ska fraktas iväg någonstans. De har placerat dem som det vore en fucking ulltröja. Alltså, det ser ut som skiten är stickad. Det ser ut som en halsduk eller något. Och jag ska vara ärlig, jag tror nu fan jag tycker den här däckstickningen, eller vad fan man nu ska kalla det, den är nog mer satisfying alltså. Är inte det här mer satisfying än det här? Det här är ju en fräschare bild, absolut. Men det här är ju absolut jobbigare. Så därför kommer jag sätta den över. Den här hamnar på A-tier. Vi är högt upp på listan och rör oss. Vi har inte fått någon av två möjliga, så har vi båda hamnat högt upp. Vi får se vad som kommer. Vidare går vi till, jag vet inte, vad händer här i sidan? What the fuck is that? Wait, det där kommer bli en framtida video, det kan jag säga redan nu. I don't know what that is. I'm gonna save that one. Vidare går vi till en perfekt ostskiva. En ostskiva som designad för den här jävla brödbiten då. This cheese was made for this slice of bread. Ja, jag kunde inte sagt det bättre själv. Visst, det sticker ut lite jävla lingongrova kant här och där. Men alltså, man undrar, har de skuret till den? Eller var den sådär? Det jag säger att den har en väldigt så här rofflig kant. Så frågan är, har de klippt till den eller kom den så direkt och liksom själva hyvlingen eller paketen eller vad man nu fick den ifrån? I don't know. Då är frågan så här. Är det här mer satisfying än de här? I mean, i mitt vardagliga liv så är det ju större chans att jag stöter på det här och att jag hade tyckt att det var satisfying än att jag liksom ser det här däcknystandet som vi har här uppe. Det är utan tvekan den som är mest lätt att accomplish själv. Det är bara att ta fram en sax och klippa till den här ostskivan. Så bara till att ostskivan är större än mackan så kan du ju få det här själv. Men någonstans så känner jag ändå så här, fan, you know what, the cheese. Gud, jag kommer ju fan placera den på A alltså. Är jag alldeles för snäll med min lista idag? Är det det som händer? För att vi har liksom två på A och en på B. Inte någonting överhuvudtaget på C, D, E och F. Sen har jag lämnat rum högst upp om ifall att det kommer något helt sinnessjukt. Kommer det inget helt sinnessjukt under tiden jag spelar in, då kommer jag placera någon av dem som är på A högst upp och bara ranka den som den bästa. Men än så länge ingen på S. My dad took this photo of the sun. Ja, det, visst. Är det där satisfying? Jag vet inte fan alltså. Ja, det är väl en fin solnedgång. Och den här pappan har ju då lyckats liksom linea upp den här kranen med solen. Men jag vet inte fan. Ej, det är så sad. Den är svag. Den är svag denna. Jag är ledsen, dad. Men jag är inte imponerad. Jag är fan inte imponerad. Det är ju ljus i en krok. Men alltså kroken i sig är ju inte så jävla snygg. Det är fan inte så satisfying. Det är den sämsta hittills. Då är frågan, alltså jag skulle nästan vilja sätta den på. Jag antar att den inte är full on F riktigt. För riktigt så dålig är den ju inte. Alltså
Den är ju inte disgust. Men det är ju verkligen bara ljus i en krok. Jag vet inte, ej, I guess. Det var väl fint att han lyckades placera solen precis i kroken. Men alltså, yeah, it doesn't take on my fancy. My friend just bought a house and didn't think his sectional would fit in the new living room. Och så fick den precis plats. Det är alltså en soffa som verkligen på håret, vi pratar centimetern, får plats i vardagsrummet. Otroligt imponerande. Speciellt med tanke på att han redan hade soffan från början. Jag menar, om du köper en ny soffa, då kan du ju mäta innan och vara såhär, oh, det är tajt, men det ska gå. Här var det ju verkligen bara en höftning och det råkade vara perfekt. Så ja, yeah, lucky you, I guess. Jag skulle ju inte säga att den är uppe med liksom ostskiva. Jag vet, frågar man inte vad min logic är när jag liksom ratar de här. Jag har ingen riktigt, om jag ska vara ärlig. Jag går bara på magkänsla. Ni får skriva om ni håller med mig eller inte. Håller absolut inte med, då får du uttrycka det i kommentarerna. Feel free. I don't give a fuck vad du tycker. Jag kommer bara gå på min magkänsla här. Och jag tror jag sätter den... Ja, det kan ju inte vara under presenten. Det kan ju inte ligga på sig. Jag är inte så imponerad. Hade det varit jag själv, alltså hade det varit min soffa, hade jag varit superimponerad. Men det kan man ju säga om allt. Det kan man ju säga om ostskivan. Jag är imponerad av ostskivan och då tänkte jag att det skulle vara min egen. Jag vet inte. Det är lite otydligt hur jag rankar dem här. Men jag antar att jag får vara på B också. Alltså, frågan är om paketet borde flyttas ner. Eller, nej, jag vet inte fan. Det är svårt. Skitsamma soffa får bo på B. Architectural biscuit. Jävlar dum. Men ja, satisfying absolut. De här små rutorna är ju nästan exakt lika stora som fönstren där. Så att det smälter ju väldigt bra ihop. Jag menar, ja, med min dåliga syn, om jag liksom åker bak här. Ni vet ju här bak. Ja, då är det knappt jag säger att det är ett chex. Det är knappt att jag säger att det är ett chex. Så jag, ja, visst är det satisfying. Jag vet fan, det är ju... Det är ju sådär satisfying, I guess. Alltså, det, ja. Det är mycket hur de presenterar de här bilderna. Det är så satans dåliga. Det var fula. Men, ja, absolut. Kexet. Kexet, whatever. Håll käften. Jag vet att kommentarerna kommer komma varje gång jag säger kex så får jag skit. Kan andra skåningar, please, ställ upp for your boy. Vi heter det kex. Kexet hamnar då... Ja, var hamnar det? Är det C eller? Jag menar, det är ju chicks. Det satisfying är ju att huset är nästan, det är exakt nästan samma ruta. Men jag menar, det är inte så imponerande. Jag kommer nog hålla mig på sig faktiskt. Jag sätter den på sig, jag känner mig rätt nöjd med det. Oh my god, vi har massa spel nu. Kartonger, spelkartonger, jag vet inte vad det är för... Ingenting jag känner igen. Jag vet inte om det är brädspel eller om det är big... PC box games, eller I don't even know. Någonting är det. Det är lådor i alla fall. Och de här lådorna, någon har ju då gjort liksom kört Tetris Deluxe med de här lådorna. Visst, jag ser en och annan glipa. Jag menar, där är en glipa. Här har vi en liten, där. Här är det en stor glipa. En liten små glipa. Där är en glipa. Alltså, men man har ju försökt göra det här själv. Jag har ju försökt... För när jag hade väl, när man hade massa så här, ja men vad fan vet jag, när inte allt var digitalt. Ni vet, när man faktiskt hade typ DVD och CD-skivor och sådana grejer. Jag vet, jag är gammal. När jag hade sånt, då försökte jag göra exakt den här grejen. Man försökte liksom stapla det snyggt i sin bokhylla som man hade. Det blev ju aldrig bra alltså. Det blev ju piss. Ska vara helt ärlig. Det blev ju så satans dåligt. Så att någon har lyckats få till och liksom verkligen köra Tetris-grejen är imponerande. Jag menar, det är inte många glipor. De här små gliporna jag pekade ut, vad är mer för skojs skull. Jag är ändå imponerad. Det är fortfarande inte speciellt snyggt. Men såna här lådor, det blir ju aldrig snyggt liksom. Det blir ju alltid fult. Jag är ändå imponerad. Det ska sägas, jag är imponerad. Vet du vad? Du får bo här uppe med osten. Det är ostmackan och de jävla lådorna. Och sen så är det däcken då. Jag vet. Fan, desto mer jag stoppar in på den här listan som jag tveksam blir av, liksom, om jag är rätt på det här, men skitsamma. Found my wedding ring 3 weeks later. Där är det nu då. Jag antar att det här är en sån snippare, heter det så. Ni vet så, man klipper cigarrer med. Jag tror det är en sån, för du stoppar cigarren här så klipper du, snipsar du av liksom en bit. Och den här personen har ju då tappat bort sin vigselring, så jag antar att de har hållit den liksom så här. Så att den har liksom varit här och där och sen så har de knipsat cigarren däremellan. Och så har ju ringen då fastnat och följt med när de tog av sig den. Man måste ju säga att ringen passar ju verkligen. Vi snackar ju inte ens en millimeter i luften. Den sitter stenhårt där inne. Den är ju som skapt för den choppy-chopparen. Och det är ju ändå imponerande. Det är ju ändå någon form av liksom satisfyingness, I guess. Då är frågan. Uppe med soffan.
Eller är det nere vid kexet? Ja, den är nog mer kex ändå, eller? Visst, vad är odds att den ringen ska vara exakt lika stor som det hålet? Men samtidigt, jag menar, ringar gjort för fingrar. De hålen också gjorda för fingrar. Det är inte så ändå. Years of playing Tetris pays off. Är det någon som flyttar då? Är det här satisfying? Alltså visst, det är väl bra packat, men det är ju inte så jävla imponerande. Jag menar, hur mycket saker har där? Det är lite jävla, vad fan det här är för någonting. Sovsäckar och lite skit. Alltså jag vet inte. Jag menar, de har ju fyllt ut det med sånt som inte tar någon plats alls. Ni vet, bara filtar typ. Det kan man ju trycka in vad som helst och få det att se perfekt ut. Nej, jag är inte imponerad. Det här är inte på samma nivå som de här jävla spelen eller vad fan det var för någonting. Nej du, Mr. Tetris, du hamnar till och med under solen. F! Den hamnar på F. I am not impressed. Jävlar vilken bild. This oval picture frame. Jävlar vad den ramar in håret. Shit, det var en frillan alltså. Satan, valnöt. Putting Justin Bieber to shame. Vilken bild, vilket huvud den personen har. Förlåt, jag är skitsamma. Det är inte det, det är inte det som är grejen. Grejen är att håret slickar kanten på den här jävla framen då. Förutom att det är en obehaglig bild, jag vet inte, ja visst, jag visst, I guess. Här är det lite hål i för sig, men ägghuvudet alltså, jag vet inte, det är ju långt ner på listan, det är ingen som tittar på detta kan ju säga att den ska placeras liksom här uppe, det är ju inte ens, absolut inte, utan vi är ju någonstans i den lägre regionen och rör oss. Är det mer satisfying än solen? Det är den stora frågan. Jag menar, den är ju på något... Den är ju inte där, väl? Nej. Jag skulle säga att den är equal med solen. Den är bättre än det här dåliga tetrisandet, men... Jag vet inte. Ja, den slår ju inte solen. Jag kan inte ge den bättre än dig. Vidare går vi till två gitarrer där som interlocks perfekt. Liksom huvudarna på gitarrerna, de är perfekt utskurna för varandra. Det konstiga är ju att det är två olika märken på gitarrer. Det är ju inte samma tillverkare. Hade det varit samma tillverkare, då hade det inte varit så konstigt. Det känns som att det var meningen. Det här är lite förvirrande. Är det bara en ren liksom slump? Eller har den ena tittat på den andra och tänkt, vi gör samma fast tvärtom? I don't know. De passar i alla fall perfekt ihop med varandra. Och hade jag varit den som ägde mig, jag vet inte riktigt när du ska se sätta ihop dem så här dock. När gör man det? Om man spelar med någon annan och bara, kan du ställa dig så vi kan... Jävla rock'n'roll. Men det är så svårt att liksom stå och trycka dem ihop mot varandra. Jag vet inte riktigt. Det fyller inte riktigt någon funktion. Nej, vet du fan. Visst. Det är väl nice, I guess. Men nej, det är... Jag hamnar ner med ägghuvudet skulle jag säga. Nere med ägget och solen. Solen. My 5-year-old refilled the toilet paper drawer. I have never even tried to fit this many in. I need some, but I don't want to take them out. Ja, visst. Alltså, jag har ju också en sån här låda inne i mitt badrum med toapapper. När jag köper när de har så här extrapris på de stora förpackningarna. Ja, men fan, då passar man ju på att handla. Varför skulle jag menar, jag kommer att använda det någon gång. Det är ibland inte gammalt, så då köper man en sån här ball, basically. Skitsamma. Då gör jag ju också exakt det här, och det blir typ exakt samma faktiskt. Jag lyckas liksom fylla upp det precis så att de får plats. Och då hamnar typ så. Det är ganska satisfying. Det ska ändå sägas. Slår det osten? Absolut inte. Men slår det ägget? Ja, det skulle jag ändå vilja mena att det gör. Jag vill nästan placera toarullarna här uppe med liksom soffan och presentpappret. Jag hör ju bara mig själv göra det här, this reasoning, var jag placerar dem. Och det är ju, alltså, ibland känner jag så här, vad håller jag på med? Jag vet inte. Skitsamma. Ifrågasätt inte the premise of the video. Nu snackar vi ju. Det här är ju det var ju det här de försökte åstadkomma i den första flyttbilden, men inte lyckades med. Här är ju någon som lyckats. Det här är det. Visst, det är ju fortfarande tyg, vilket går ju liksom trycka till så att det får plats. Det här är fan satisfying. Jobbigt att ta ut det dock. Måste ju typ klättra. Var börjar man? Vad tar man ut först? Jag vet inte riktigt. Men det spelar ingen roll. Det är inte jag som ska ta ut det. Jag skulle nästan säga det är nog här uppe också. Det är ni fan BDM. Eller? Så det här rimt ut. Vet ni vad? Vi är ändå en bra bit in på listan nu. Och det börjar bli dags att avrunda. Vet ni vad jag kommer göra? Ostmackan. Ja, det ska fan bo högst upp. Det är ostmackan. Som är det mest satisfying av alla de här vi tittat på. Men jag ska ge listan en chans till. En sista bild. Ett Wii. Som sitter perfekt. Då är frågan, hamnar den uppe med osten?
Är det lika satisfying som osten? Jag menar, om det hade varit mitt way, då hade jag tyckt det var lika satisfying som osten. Jag tänker sätta den med osten. Då har ni den. Min satisfying lista. Håller du med? Vad tycker du borde ändra? Lämna en kommentar i kommentarsfältet här, för jag tycker det är kul att läsa era kommentarer. Vill du supporta mig får du gärna säga en video till eller följa mig på andra sociala plattformar. Instagram, TikTok, you know the shit. Det hjälper mig jättemycket. Det är tack vare jag kan göra det som ett jobb. Så att, tack så jättemycket till er som supportar mig. Så vet du, andra Kings kommer jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hoi!